Ja, välkommen Mattias Dyngeland till Borås och IF Elfsborg. Lite kyligt Borås, men soligt. Vad är känslan? Ja, det är väldigt bra. Det är väldigt käckt att vara på plats och möta alla inför klubben och spelarna. Och ja, jag är egentligen väldigt glad för att vara här. Du ser Borås Arena här precis. Hur sugen är du på att kliva ut där? Ja, egentligen väldigt. Även om det är lite snö på matten idag så kribblar det i magen. Jag gläder mig egentligen bara att komma igång i januari och få en ny säsong och ja, pröva något nytt. Vad visste du om Elfsborg? Ja, det är egentligen väldigt begränsat. När de tog kontakt så började jag se lite på sted och historiken. Och då fann jag ut att det hade varit en del norrmän här för och mittstoppare för exempel och andra typer. Så hörte lite med dem och så hade jag fått ett väldigt gott intryck av klubben och stedet. Så det var väldigt positivt. Ja, du nämnde att du pratade med Sivert innan. Hur känner du honom? Jag har spelat mot Sivert när han spelade i Brann, så då stod jag på andra banadel och spelade på Sogndal. Och i Norge så blir det, eller på Vestland i Norge så blir det Vestlands derby. Så det var viktiga kamper och då har jag mött han på fotbollbanan. Så det är gott att vara på lag med han denna gången. Mm. Ja, han är ganska hård att möta, jag kan tänka mig. Ja, det är han. Och så käftar han mycket på banan och får med sig domaren. Så han är en väldigt viktig fotbollsspelare att vara på lag med. Målvakt kommer närmast från Sogndal i Norge. Du har erfarenhet från U17, U18, U19 och U21-landslaget och har också blivit uttagen till A-landslaget tidigare. Vi börjar där någonstans. Vad är du för typ av målvakt? Dina styrkor? Vill väl vara en modern keeper som önskar att spela på de premisserna, det vill säga att man önskar att spela vara god med ball i benen, kunna spela press, göra goda val med ball och inte minst bruka händerna också som en keeper ska göra eller en målvakt. Jag har faktiskt varit utespelare till jag var 13 eller 14 år, så det gör att en av mina klara styrkor är att läsa spel och vara med i spelet som en utespelare. Så vill jag egentligen vara den elfte fotbollsspelaren eller den utespelaren och kunna bidra på den måten också, allikevel. Stoppa skudd och vara god i fältet. Så absolut en moderne keeper som önskar vara en trygghet bak och göra försvaret god. Kommunicera och vara tydlig. Det är huvudsakligen min jobb, så det är mina styrkor. Varför just IF Elfsborg? Nej, det är vanskeligt. Det är ganska komplext spørsmål. Men jag har spelat i en klubb i Norge nu i 7 år faktiskt, så det har gått att pröva något nytt och komma till en annan liga, möta nya folk, spela lite annorlunda fotboll som bara utvecklar mig som keeper och person, så det hade trängt nya impulser och ja, pröva något nytt rätt slett. Så det syns det som blir lagt fram här verkar väldigt positivt och väldigt bra för min karriär, så jag hoppas det kan vara ett gott val. Ja, men du säger det, nytt äventyr någonstans i Sverige och allsvenskan. Du har lite bakgrund i Sverige, du känner en del i Sverige och din syster bodde här och så vidare. Men allsvenskan då, vad säger du om det? Nej, jag känner inte till allsvenskan så väldigt mycket utom att jag känner någon som har en kompis som spelar i Djurgården. Så jag fick ju med mig avslutningen i allsvenskan i år som var ganska historiskt säkert. Så bara det så får du lust att vara här och spela och vara en del av och kämpa i denna ligan. Så jag har spelat i norsk elitserie både första och andra division där uppe och ja, prövat mycket där, så det var gott egentligen. Kom ett nytt ställe och prova något nytt rätt slett. I januari kör du igång med resten av gänget försäsongsträning. Hur viktigt är det att vara med redan från start här då inför allsvenskan? Nej, det är lika viktigt som alla år tidigare när du är professionell fotbollsspelare. Det handlar om att leverera varje dag och utveckla sig på träning och ha hög konkurrens i laget. Så jag följer det är hög konkurrens i det laget här i Elfsborg och säkert varit många spelare ut, men det kommer nog några nya in. Så det handlar om att ta vara på varje ens dag och bli bättre och få ett gott samhåll i spelargruppen. Mycket som händer just nu i föreningen. Laget avslutar också säsongen på ett fantastiskt sätt. Och en hel del ljusa framtidsvibbar kring laget. Vad har du för förväntningar? Nej, jag fick med mig lite hösten här. Och det var verkligen en god avslutning på säsongen för Elfsborg. Och det är väldigt positivt med tanke på 2020. Och selv om det är kanske någon spelar ut så handlar det om att ta vara på den
hösten för de som var med på det, och för oss nya så är det att fortsätta och komma in i den gruppen och göra ting bättre och vara med på och göra laget bättre. Så hoppas man kan vara med och bidra till det. Jag har träffat Linus någonting, målagstränare? Jag har snackat lite med Linus och fått ett väldigt gott intryck av han och allerede begynt att se lite på klipp och hur man ska bli bättre och jobba hårt framme. Så det verkar som ett gott samarbete med jag och han kan få och det gläder mig till att fullföra. Och så har du träffat grabbarna i laget här precis också. Vad säger du? Nej, en väldigt, väldigt hygglig gäng som tar emot dem med öppna armar. Så jag gläder mig egentligen bara till att bli mer känt med alla samman och få ett gott samhåll. Och jag gläder mig till att börja träna och vara en del av gängen. Varmt välkommen till IF Elfsborg, Mattias. Ja, väldigt. Så det är väldigt tacknämligt för.